Det är varmt ute, solen skiner och vi går mot helg här också. Men här inne så är det full aktivitet nu under värmen. Ja, vi har förberett oss för det värsta och det är ju skogsbränder nu. Så att vi införde ett eldningsförbud här i början på veckan och nu är det dags att vassa tänderna ännu mer med tanke på att det är så torrt ute. Luftfuktigheten är låg och markfuktigheten är låg så att allting blir väldigt lättantändligt nu här i skogen och mark. Och vi har ju inte haft några större larm i veckan här, men det hade kunnat sluta illa ute på allmänna veckan. Men det är ändå rustade för om någonting ska hända nu under helgen. Ja, i morse så bestämde vi oss för att vi skulle då titta och bilda en stab, en linjestab som vi kallar för. Och vi har uppmanat då områdena och stationerna att rusta sig nu för en kommande stor skogsbrand. Vi har alltså sett till att allting finns på plats, att allting funkar och vi har tagit ut allting i förrådena och så att vi har fullt av material så att vi kan använda dem. Ja. Och vi ser här bakom så står en fyrhjuling redo att åka ut om någonting skulle hända. Ni har också lite mer personal i drift här också inför helgen. Ja, vi ska gå ut här och vädja till våran personal som är lediga, så de är beredskapslediga, våran RIM-personal, om att sätta på sina sökare utifall att det behövs och vi kan kalla in dem på ett enkelt sätt. Ja. Vi har ju en större skogsbrand nere i Kungälv och Ale där. Får de någon hjälp av er i det här sammanhanget? Ja, vi hjälper ju till i det här gränslösa tillsammans då med övriga räddningstjänster i området här. Och vi har personal på plats, 5 man närmare bestämt, som hjälper till just nu vid skogsbranden fram till 22 ikväll. Och sen finns ett nytt behov imorgon bitti då, så att vi skickar ner i så fall. Ja, och som sagt, att vara gärna ute i sol och värme, men... Ja, gärna. Låt tändstickorna ligga i fickorna eller låt dem vila. Låt dem ta sommarlov. Ja. Och njuta av solen. Vi älskar solen, vi på räddningstjänsten också, men... det kan bli för mycket av varan om man använder det i samband med tändstickor. Så låt dem vara, snälla rara.